Shoot! What up, playboy? Vad softish, softish. Vad händer då? Chillin. Nej, det här är det bästa. Ha det bra. Men vad hoppar här? Läget? Det är bra. Jo, det är grymt. Hörru, kan inte jag få kriten för mig? Kan inte jag få kriten för mig varje gång? Sluta. Vafan, du är redan skyldig mig, flurran. Kan jag få kriten för mig? Vad fan har jag flurran då? Du får en 25. Det är helt bra. Det är coolt. Det är en jävla jävla alltid. Va? Vad fan ska ni göra? Vad ska du göra? Jag ska bara droppa av bilen, så sen ska jag vidare till Pontes fest. Dåligt, du ska dit också. Ja, ja, jag kirrar upp en brud som kommer vara där och grejas. Fixa giz, eh? Fixa...